Då var det dags. Nu ska det avgöras. Sista avsnittet på online-savan mot Gelusen. Och vi har 5 matcher kvar. Jag leder med målskillnad, 2 mål. Det här är laget som ska göra det hemma nu mot AIK. Det är Aneba Lomsten som mittbackar, Xavi Ruiz, Davoudi Kia, Gustafsson, Turi, Prömmel, Levitt, Ibrahimovic och Faye på topp. Vi har lite skador, vi har lite trötta ben, men vi får bara liksom ta det en match i taget. Vi har en Europamatch sen innan Häcken och jag kommer rotera så jäkla mycket jag bara kan, för att helt ärligt, jag bryr mig inte om Europa överhuvudtaget. Allt det viktiga är allsvenskan. Jag får inte tappa en enda poäng. Och jag är så ledsen att vi saknar Gustav Nilsson, så vi har ingen bollmottagare. Ibrahimovic är en bra djupliggande forward, men det hade kunnat vara så mycket bättre om vi bara hade fått ha en riktigt bra bollmottagare. Nu har vi inte det. Nu är vi här. Christian Prömmel är tillbaka i laget. Han kommer spela som en löpstark mittfältare. Det har han inte gjort innan. Men jag tänker att han är så pass rutinerad att han borde... Det borde inte vara ett problem. Det borde inte vara ett problem. AIK ställer upp med Pittas på topp. Carl Björk, Saletos är kvar där mot Modesto. De har ju spelat väldigt dåligt den här säsongen. Jag vet inte om de har höjt sig lite. Jag tror de ligger på kvalplats nu. Men de har ju länge varit... på väg att åka ut den här säsongen. Men har väl ryckt upp sig nu, verkade som. Jag är jättenervös. Vi har inte vunnit på 3 matcher. Och Djurgården går som tåget. Och här kommer AIK. Ali! Den där, det är inte ett farligt läge. Det kan leva med. Det här var ju en hörna. Har varit så bra på fasta situationer. Och Xavi Ruiz! 7:e målet för säsongen! Sätter 1-0 i 4:e minuten och för att lugna nerverna så var det bästa som kunde hända. Förhoppningsvis kan vi bara gasa på nu och att vi leder precis så mycket i halvtid att vi bara kan slappna av och kanske byta ut lite spelare. Men det är lång tid kvar. Jag kommer hålla koll också på Djurgårdens bortamatch mot Sirius, vilket är en tuff bortamatch att ha. Vi har en tuff bortamatch nästa match mot Häcken. Men först denna matchen, men vi leder med 1-0. Här har vi en highlight till. Gustafsson vinner den där bollen jättebra. Prömmel, Carl Gustafsson ut till Xavi Ruiz. Jag kommer att sänka höjden lite, tror jag. Så vi kommer lite mer bakom Ruiz här. Och nu ser det bra ut snart här. Xavi Ruiz ute på högerkanten. Kan han få in ett bra inlägg till Ibrahimovic. Det var rädda ute. Och nu känns det som att det är AIK som kommer ha skapat läge. Jag hade så gärna bara sett att det hade blivit någonting till oss. Bra av Aneba, Dylan Levitt, Faye, Ibrahimovic, Faye fri med målvakten. Och han sätter den! Kom igen, 13-0 för säsongen. 2-0, Faye som vi värvade från Djurgården inför säsongen. Eller, hans kontrakt gick ut, men det gick ut från Djurgården. Och han har varit helt fantastisk för oss. Så det här är ett riktigt fint mål. Och Faye är så pass snabb och skicklig att han har inte några problem att ta tillvara på det där läget. Och Dylan Levitt har också varit bra i matchen. 3-0 kanske hade gjort att vi har vunnit den här matchen säkert. Dylan Levitt, AIK ser väldigt borta ut just nu. Saliou Faye, Xavi Ruiz, in till Ibrahimovic, det är 3-0. En halvtimme inte ens spelad och vi leder med 3-0 mot AIK. Bättre kan det inte vara. Okej, det här är ett styrkebesked, kan man verkligen säga. Det står 4-0, vi gör mål i nästa anfall. 4-0 med mindre än en halvtimme spelad. Och vi gör slarvsylta av AIK. Och Sirius leder över Djurgården. Milleskog har gjort mål. Och just nu leder vi med 3 poäng. Jag tror inte vi kommer tappa den här matchen i alla fall. För att det är närmare 5-0 än något annat. Men här kanske AIK kommer. Bolla är en av deras bästa spelare i laget. Och Taha Ayari har den, men Prömmel är där och bryter fint. Gå upp till Dylan Levitt, Carl Gustafsson. Med en boll till Saliou Faye som är typ fri med målvakten, trodde jag. Diawara skickar den långt, vi får tillbaka den. Aneba. 5-0 in i första halvlek hade varit crazy. Ett riktigt statement, här kommer Ibrahimovic. Ut till Dylan Levitt. Levitt till ännu förlänger den till Davoudi Kia. Davoudi Kia kommer förbi Modesto. In med inlägget till Saliou Faye som är 5-0. 14 mål för säsongen, 5-0. Och det kan inte bli bättre än så här. Matchen slutar 2-0, eller 5-0.
efter, det blev inga mål i andra halvlek. Vi hade ett par lägen, men det blev ingenting. Djurgården vände dock tyvärr mot Sirius. Det enda som blir att vi behåller vår ledning i Allsvenskan och även drar vi ifrån med två mål eftersom de bara, nej jo, med två mål för att vi vann med 5 och de 4-1. Så att lite bättre målskillnad, fortfarande samma poäng, så det är ju all up in the air. Nästa match, Häcken. Det kommer vara tufft. Och laguppställningen kommer det väl vara oförändrad. Scales kom in tillsammans med Lomsten, bildar mittbackspar. Annars tror jag det är helt oförändrat. Gustav Nilsson är tillbaka på bänken, kan komma in som bollmottagare om det behövs, och det är vi glada över. Denna matchen har jag ångest över. Den här matchen har jag. Häcken brukar vara tuffa för oss. Scott McTominay är på bänken också. Han var borta med på, jag tror han var avstängd från förra matchen, men nu är han tillbaka så han kan komma in. Men jag tycker Grisha Prömmel gjorde det riktigt bra som löpstark mittfältare, så jag vill ändå fortsätta ge honom chansen där. Kom igen nu, kom igen nu. Johan Karlsson, vår före detta spelare, spelar på deras innermittfält. Gör det inte mot oss, Johan Karlsson. Gör det inte. Vilka möte Djurgården Östersund som ligger botten sist på 11 poäng med minus 57 i målskillnad. Jag kan inte se Djurgården någon, alltså de borde vinna med 5-6-0 tror jag den matchen. Och Häcken har bollen i ett väldigt, väldigt obehagligt läge tidigt i matchen. Inte Lyrstich som nickar över. Men det är en bra start från Häcken som skapar första läget i matchen. Och Djurgården leder redan med 1-0, vilket gör att de just nu går upp i ledning. Och vi har inte haft det, nu har vi haft ett skott, men Häcken har varit bäst i matchen än så länge. Prömmel verkar ha blivit skadad, så in med Scott McTominay istället. Och jag, det är ju en big time player, så att jag är ganska säker på att han kan göra jobbet. Vi har bollen, är det för att vi gjorde en ändring eller ska vi faktiskt skapa någonting här? Ibrahimovic till Dylan Levitt som blev av med den. En highlight precis innan halvtid nu, Lomsten till Xavi Ruiz. Och det öser ner i Kalmar denna oktoberkväll, eller vad det kan vara, eller dag, verkar det vara, det verkar vara hyfsat ljust ute. Där borde Kian ut på vänsterkanten som har varit bra än så länge i matchen. Få lite yta här, få lite yta, kan få in ett bra inlägg. Det finns en yta, Ibrahimovic. Vi har spelare i boxen, vi har spelare, han går själv! 19 mål för säsongen, Ibrahimovic gör målet. Och det är så big inför halvleken, det är så big. Och Davide Kia som har varit så bra, gör det fantastiskt. Men sen är det ju rena rama trolleriet från Ibrahimovic som gör det mesta på egen hand där. Och vi går in till halvtid med en ledning. Det har varit en tight match. Jag kommer inte säga någonting. Jag kommer bara låta det vara. Inte säga någonting, varken positivt, negativt eller snacka om självbelåtenhet eller någonting. Utan bara fortsätt på samma plan. Och vi har en hörna. Snälla gör mål. Där borde Kia med hörnan. Nickas bort. Dylan Levitt. Ibrahimovic gör sitt 20:e mål för säsongen. Och vilken värvning det är. Vilken värvning. Jag har rysningar på hela kroppen. Vilken värvning Ibrahimovic är. Och det är två riktigt fina mål han gör i den här matchen. Lisevski kanske ska ta den. But I do not care. Här har Häcken nu en hörna, inte mål. De nickar över. Jag kommer nog sätta upp Ibrahimovic som offensivspelaren forward och in med Gustav Nilsson som en bollmottagare. Lite pigga ben känner jag. Och sen kommer vi nog låta det vara som det är just nu. Och Djurgården leder med 4-0, vilket är bra för dem när det kommer till målskillnaden. De kämpar sig i kapp. Ett mål i taget då, alltså han måste ju gå riktigt offensivt och försöka få in, alltså skulle de göra en 8-0 typ, hade det varit superbig. Jag hoppas att Östersund kan hålla i någonting i alla fall. Liam Scales, här känns det nästan som vi skulle kunna tappa den här. Oh, det är farligt, men det är bra ändå. Xavi Ruiz nu ut på högerkanten, vi har spelare i boxen. Gustav Nilsson inne. Oh, målvakten tappar den och Dylan Levitt sätter den och det är 3-0. Och om Djurgården ska knapra igen lite på målskillnaderna så är ju det här väldigt, väldigt bra för oss att vi fortsätter här. Målvakten som inte haft en bra match tappar den där och Dylan Levitt kan typ inte missa den. Och Levitt har verkligen steppat upp nu i slutet av säsongen och ser bättre och bättre ut för varje match. Här kommer
Är det Simon Gustafsson kanske? Eller Samuel någonting. Gustafsson i alla fall. Och det är en bra räddning från Zetterström. Jag vill bara att vi ska hålla nollan. Jag vill inte att Häcken ska få vittring på en comeback. Jag vill bara att det ska vara helt kört för dem. 5-0 nu för Djurgården. Men de knappar bara in två mål i målskillnaden. Och vi har fortfarande 6 mål bättre än dem. Och det här var en av de tuffaste matcherna. Och AIK vinner över Malmö. AIK är ju riktigt långt nere i träsket i Allsvenskan och ligger just nu på en nedflyttningsplats. Men det kan göra att de klarar sig kvar. Här kommer Scott McTominay, Gustav Nilsson, Kevin Ackerman som har kommit in istället för Scott McTominay, Dylan Levitt, Tori. 4-0 hade varit fint. Kanonboll ut till Davod Kia som har yta, som har benen, även om han börjar bli väldigt, väldigt trött. Så han har väl inte riktigt benen. Och alltså Lisevski är ute i Ingemansland igen. Och bollen dimper ner till Gustav Nilsson som kör lite Usain Bolt-firande. Och vi leder med 4-0 över Häcken. Och Ibrahimovic har 10,0 i betyg. Det är rysningar. Det är rysningar. Det är sådana insatser som kan göra att vi vinner Allsvenskan. 6-0 nu med Djurgården. Men vi håller den här jämna takten. Så att de inte... Det hade varit big för dem om vi typ hade vunnit med 1-0 bara. Men vi vinner med 4-0. Och det går ju lätt att säga att vi och Djurgården är de två bästa lagen i Allsvenskan just nu. Egentligen utan direkt konkurrens. Men... gud vad skönt. Han har fortfarande 10 minuter kvar så att den kan ju sluta mer. Precis när jag säger det så gör Djurgården 7-0. Vilket gör att de i nuläget har knappat in 3 mål på målskillnaden. Vilket inte är positivt för oss. Håll i någonting nu Östersund. Hallå, vad håller ni på med? Vi är ju på samma poäng inser jag nu. Vi har ju... Nej, 8-0! Vad är det som händer? Lägg av nu! Blås av! Det är inte ens kul längre. De har tagit igen 4 mål. Och då vann vi ändå med 4-0 mot Häcken. Nu får de blåsa av. Ja, det är 9. Det är 9. Hur tar han igen 5 mål? Hur tar han igen 5 mål? Det är ett jäkla skämt det är vad det är. Hur ser ens tabellen ut nu? Det är 3 mål. Skillnad. Det är 3 mål. De vinner med 9-0 över Östersund. Nästa match är Gais på bortaplan. Alltså den här avslutningen är inte bra för mitt välmående. Jag är så nervös inför den här matchen borta mot Gais nu. You would not believe me. Och vad kommer vi spela för startelva? Carl Gustafsson är avstängd. Så Ackerman kommer in där istället. Annars tror jag, Nilsson kommer in och sen spelar vi Ibrahimovic på topp. Dylan Levitt, Prömmel och Tori. Ruiz, Davod Kia. Jag tror faktiskt jag kommer sätta in Scott McTominay på mitten. Och så ber vi för allting att vi kan fortsätta vår fantastiska form även borta mot 10:e placerade Gais. Och jag vet också att Djurgården har en riktigt big match mot Elfsborg. Som brukar vara väldigt bra mot Gais. Eller mot Djurgården. Och de spelar borta. Så det är 2 borta matcher. Det här kan vara avgörande. Och de spelar en 4-2-3-1. Jag vet inte vad vi brukar vara bra mot. Men de har börjat oroväckande bra Gais. Med 77% bollinnehav. Nu är ju sanningen att vi är inte ett lag som bryr oss jättemycket om bollinnehav. Men 75% känns ändå lite väl mycket kan jag tycka. Här kommer Dylan Levitt. Bli av med den. Kardaklia som är en väldigt kompetent mittback. Henriksson, Kardaklia, Singh. Det finns en oro i mig. Det finns en oro. Den går ut till Keskinen ute på vänsterkanten. Snälla, kan inte vi vinna den? Det är en jättebra boll. Det är jättebra spel av Gais. Henriksson, den går utanför. Det har inte varit bra. Och Djurgården leder. Nej. Vi har inte varit bra i den här matchen, men vi har ju en hörna. Ibrahimovic. Inte Ackerman! Hur missar han den? Han är helt öppet. Helt omarkerad. Och jag hoppas att det kan göra att vi vaknar till lite. För det behöver vi. Det här känns inte alls bra. Jag är inte nöjd kommer jag säga. Och sen kommer jag också säga till dem att jag tror på dem. Så att de får lite självförtroende. Och sen kommer jag faktiskt ta ut Gustav Nilsson, göra Ibrahimovic till en djupliggande forward. Och sen sätter vi in Salihu Fayeh på topp. Eller
blir det en Caboret? Nej, det blir ju nog Fayé. Och sen eventuellt att vi flyttar ner honom under matchen och sätter in Caboret. Vi måste vinna helt enkelt. Höjbjerg är skadad. Kan det vara positivt för oss? Jag hoppas att Elfsborg kan vända den där matchen. När börjar vi liksom panika? Det är det som är frågan. De går till en fembackslinje nu. Och fortsätter spela väldigt possession-inriktad fotboll. Och vi är inte riktigt nära dem, känns som. Det här gör mig väldigt orolig. Jag kommer dra ner Salio Fayé som en djupliggande forward. Sätta in Caboret. Sen kommer jag även dra upp Dylan Levitt. Sätta in Prömmel på mitten. Och sen kör vi nog så här. Fast jag spelar Levitt som en offensiv mittfältare på anfall. Och även Fayé får bli en djupliggande forward på anfall. Så ser vi om vi kan försöka på något sätt komma in bakom deras backlinje. Kontra in någonting, för det känns som att det är där vi har någonting nu. För att possessionmässigt är vi helt borta från matchen. McTominay på ett gult också, känns rimligt att byta ut. 1-1! Elfsborg-Djurgården 1-1. That's big. Det är så gigantiskt om det kan hålla sig. För då behöver vi inte ens vinna den här matchen. Men då hade ett mål varit ännu mer viktigt. Jag kommer ta ut Levitt som ser trött ut, in med Apollis. Han har någonting i sig. Och sen kan man också sätta in Melvin Hellqvist som är lite bättre offensivt än Javi Ruiz. Men det här har varit en tuff bortamatch. Dra ner, bli lite mer uttrycksfulla och passa lite mer till ytorna, tror jag. Jag skulle vilja saknat Carl Gustafsson som halvback faktiskt i denna matchen. Snälla, Elfsborg, håll i. Håll i. Jag kan inte göra någonting. Vi skapar ingenting. Och matchen är slut. Vi blir ordentligt nollade av guys. Och nu kan vi bara vänta och se ifall jag tror Djurgården kommer vinna sin match. Och då har vi helt plötsligt tappat det. Okej, det är 88 minuten. Det står 1-1 i den matchen. Djurgården har chansen nu att gå om oss med två matcher kvar. De har chansen nu. Ta dem den här frågan. Ta dem den. Jag har aldrig varit så nervös att titta på en skärm. Jag har aldrig varit så nervös att... Och det är 2-1 i Djurgården i 90 minuten. Nej! Nej! Och det är sista som hände. Nej. Alltså, vad är det som, vad har de för sista matcher? Jag måste innan jag börjar prata med honom mellan matcherna. Nu har de Mjällby och Landskrona. Mjällby och Landskrona. Oh my god. I 90 minuten. Alltså, vad är det här? Och jag har ju sett vad du har för matcher i slutet nu. Mjällby och Landskrona. Ja, Pierre-Emile Höjbjerg som har varit så jävla bra. Han skadade hälsenan här borta 5 månader. Ja, jag firade faktiskt det när jag såg det. Jassa. Ja, men det var väl lika bra kände jag. Det är jobbigt. Kände du nu att nu gick luften ur dig lite? Ja, lite faktiskt. Det var jättekonstig matchen. Det är ingenting i matchen typ. Vad jag än gjorde. De hade 66% bollinnehav. Oj. Ja. Och nu möter jag Hammarby på bortaplan som inte känns precis lättare. Så att... Ja, jag skulle kanske ha gått till 4-2-4, men samtidigt var jag såg att din match var oavgjord, så jag var ju livrädd att råka släppa in ett mål. Ja, alltså det är... Mitt enda hopp, det är nu nästa match. För hemma sen i sista omgång mot Landskrona, trots att Landskrona ligger på en sjätteplats, ska vi säga. Men mitt enda hopp är att Mjällby på bortaplan, för det kan vara en tuff match. Vi gick det först tidigare på säsongen mot dem, då förlorade de på... mot det. Jag förlorade mot Landskrona med 6-2 ganska nyss. Just det, Landskrona, de är lite luriga. Prata till med laget. Har ett lagmöte, jag brukar inte ha det. Dämpa förväntningarna. Det var den mest blandade reaktionen jag har varit med om. Generell stämning på mötet är nedslagen. Du förminskar väl inte betydelsen av den här matchen, hoppas jag, sa Scott McTominay, lagkapten. Medans Elliot Lomsten blev begeistrad. Men det som är tufft för dig nu är att om du inte vinner den här matchen... Ja. Då kan det vara kört. Yep. Ja, absolut. Då är avsnittet färdigt. Ja, det är inte säkert. Om vi vinner jag nästa match. Ja, då och jag förlorar, då är det ju över. Ja, det räcker med att du kryssar, va? Ja, det är också. Ja, då är vi här nu då. Match mot Hammarby.
Och vi har basically ingen vänsterback. Liam Scales kommer få gå ut där och in med Aneba som kommer spela tillsammans med Lomsten. Xavi Ruiz på högerbacken, är han tillräckligt? Han ser också jäkligt trött ut faktiskt. Bauf kommer komma in där. Och sen Ackerman ut, in med en pigg Carl Gustafsson. McTominay, Turi, Levitt. Är de tillräckligt pigga? Turi kan typ inte spela. Så in med Prömmel där som en Carrero. Dylan Levitt ut och in med Salio Faye. Och så spelar jag Gustav Nilsson och Ibrahimovic på topp. Det är nu eller aldrig. Förlorar vi denna matchen eller spelar vi oavgjort samtidigt så... Och Bauf har varit så dålig. Ska jag verkligen spela honom eller ska jag spela Hallberg? Så Hallberg brukar ju prestera bra för oss. Det här kan vara hans sista match för klubben. Eller föreningen menar jag. Så att jag ger honom. Jag ger honom det. Jag ger honom det. De ställer upp med 4-4-2. Om jag ska ta med mig någonting så brukar jag vara ganska bra mot 4-4-2. Jag vet inte hur matchen tidigare på säsongen slutade. Men jag hoppas att vi ska kunna spela bra mot den här 4-4-2. Och det är en highlight. Typ direkt. Salio Faye. Liam Scales. Faye. Den blockeras och går utanför. Men en bra start i alla fall. Och som sagt, vi brukar vara bra mot 4-4-2. För att vi har så mycket innermittfältare och de har helt plötsligt bara 2! Gustav Nilsson, Aneba! 1-0 i andra minuten. Och det är den absolut perfekta starten för att lugna nerverna. Ibrahimovic med nicken, eller med hörnan. Gustav Nilsson nickar, Brolin räddar ut till Aneba. Och han har gjort sitt första mål nu för Kalmar FF. Det var ju a time to do it. Och sen håller vi såklart också koll på matchen mellan Mjällby och Djurgården. Och Mjällby har tagit ledningen! Mjällby har tagit ledningen! Finns det hopp? Finns det hopp? Denna matchen är långt ifrån över också, men vi har börjat. Knock on wood. Väldigt, väldigt bra i den här matchen än så länge. Och jag vill bara se oss göra 2-3-0. Så att vi kan andas ut och fokusera på Mjällby Djurgården. Men så länge det står 1-0 så kan det... Ja, de har en... Vad är det för boll? Vad är det för boll? Hur kan vi ge bort den så? Hur kan vi ge bort den så? Och här kommer Djurgården med en man mindre eftersom Okereke står på sidlinjen. Pinjas? De kan inte göra mål med en man mindre. De kan inte göra mål med en man mindre. Majed! Åh, Zetterström räddar. Sprudlande spel från Hammarby. Det är inte vad man vill läsa. Det är inte vad man vill läsa. Och här har de en hörna, De Kuyper in, nickas den bort och det är så nära att Hammarby gör mål. Och jag mår inte... 2-0 till Mjällby! 2-0 till Mjällby! 2-0 till Mjällby! Det är Nkwankwo Akwa som gör det. Och jag sa att det var en tuff bortamatch. Mjällby borta är inte lätt. Men den här matchen lever också fortfarande. Men det här är big. Det här är big. Åh, herregud. Vad är det här för serien ni får bevittna? Vi har varit det bättre laget. Och jag kommer göra precis som jag gjorde mot Häcken. Att jag kommer inte säga någonting. Jag kommer inte vara nöjd. Jag kommer inte vara missnöjd. Jag kommer inte snacka om självbelåtenhet. Jag kommer inte sätta hjärnspöken i deras huvud i onödan. Utan vi går in i andra halvlek med samma pigga tankar. Och håller såklart ett vakande öga. Över Mjällby, Djurgården. Samtidigt som vi fokuserar på den här matchen. Allting händer just nu. Och jag är... Det känns som att Hammarby har börjat skapa lite mer. Vi har ju väldigt mycket bollinnehav. Men det är ju inte jättemycket att hänga i julgranen egentligen. Och vi... Alltså jag hade kunnat vara utan highlights överhuvudtaget. Men vi vinner den nickduellen. Ibrahimovic till Scales. Liam Scales ut på vänsterkanten. I en liten ovan vänsterbacksposition. Spelar bort den där bollen. Och av någon anledning så känner jag nu att Hammarby kommer skapa någonting här. Och det gör mig väldigt orolig och väldigt ledsen. Liam Scales med ett gult! Slänger sig in i den tacklingen men gör det väldigt bra. Hallberg nu ut på högerkanten. Vi zoomar in. Jag är så svettig om händerna också. Prömmel in till Gustav Nilsson som nickar precis utanför. Hade inte det kunnat få bli ett litet vackert mål? Vi kommer sätta in lite pigga ben. Jag tänker en Caboré på topp nu mot lite trötta backar. Samtidigt som vi sätter in Dylan Levitt istället för Salio Faye. Två pigga spelare, offensiva, kreativa, för att försöka hitta 2-0 målet. Men Hammarby kanske har ett läge. Aneba, inte bra nick. Men Okereke skjuter långt över. Hur går det i Mjällby-Djurgården?
Mjällby leder fortfarande. Mjällby leder fortfarande. Men här kommer Hammarby. Och... oh, vem var det? McTominay var inne och gled där. Men här kommer Hammarby. Och det där är en viktig nick från Hallberg. Och det är en... alltså det är så räddning. Och jag litar inte på Hallberg längre just nu. Så att vi kommer sätta in Xavi Ruiz som är trött. Men han är ändå piggare än Hallberg. Så att vi hoppas att han kan göra någonting bra. Stojanovic, vår unga serb, kommer komma in. Han har gjort så bra i träning också och allting. Och Lomsten har inte varit bra, så att jag känner att that makes sense. Vi kommer även sätta in Ackerman istället för McTominay. Oh, måste det bli så mycket highlights? Måste det bli så mycket highlights? Blås av då, man. Blås av! Och vi får tillbaka den prömmel. Har varit bra som Carrilero. Det är en riktigt bra boll med Trorat, Cabaret offside. Cabaret har inte kommit in och varit så jättebra faktiskt, tyvärr. Hur går det i Djurgården? Mjällby leder fortfarande, men vi har ingen aning om hur långt den matchen har gått. Det är en highlight i 87:e minuten. Vi vinner den nicken, men Hammarby får tillbaka bollen. Bayo, Kamara. Bra boll ut till De Kuyper ute på sin vänsterkant. Bayo. Aneba tar den. Kan vi kontra in någonting här? Prömmel, drömmen. Ackerman ut till Scales. Åsa spelar bort den. Och helt plötsligt Dennis Gyl nästan fri. Och han går på avslut. Om han bara visste vilken spelare han hade in i boxen. Och jag tror det är dags att gå ner ännu mer defensivt. Och sätta in Dominic. Och vi har inga fler byten. Så det kan jag helt enkelt glömma. Men jag kommer göra honom till en pressande forward på understöd. Så han hänger med ner mer. Och även göra Cabaret till en pressande. Så vi spelar med två pressande forwards. Och så får vi helt enkelt... vi kan ju dra ner våra ytterbackar lite faktiskt. Vi behöver inte spela så jäkla offensivt. Och vi kommer inte så heller spela mer rakare. Men vi kommer fortfarande vara disciplinerade sista 3 minuterna i den här matchen. Och skulle vi vinna denna så är det gigantiskt. För då finns det en stor chans att vi faktiskt går upp i ligaledningen. Och det där är en så dålig boll. Och Hammarby skapar ju lägen efter lägen. Men Scales är bra där, men de får tillbaka den. Roots. Och det blir hörna. I 91:a minuten. Jag gissar att Samuel Brolin kommer gå upp på hörnan. Och han är lång. Men highlighten är borta. Vad står det i den matchen? 2-1 nu. I 89:e minuten. Håll Mjällby. Håll. Snus. Vi vann matchen. Hur gick det för Gelusen? För då har vi en sista match för säsongen. Och det är mot Guys hemma. Den är slut. Han fick stryk mot Mjällby. Och nu leder vi med poäng på sista omgången. Alltså det är så jämnt. Och jag vet inte vad som hände. Alltså, jag, min kommentering är säkert jättedålig. Men jag är... I'm lost for words. Ja, då... Här gäller det. Vi leder allsvenskan med en poäng inför sista omgången. Mot Guys som vi spelade mot för typ 2 omgångar sedan. Och spelade oavgjort. Vi var ganska utspelade i den matchen. Helt ärligt. Så att jag hade hellre velat se något annat gäng vi mötte. Men vi är på hemmaplan. Och vi har svilat våra spelare så in i helskotta mot Brighton. Och Lomsten är jagad av typ alla stora klubbar i England. Men så att vi kom in med ganska pigga ben, vilket såklart är väldigt lovande. Men frågan är om vi ska spela McTominay eller Prömmel. Jag tror ändå mer på Prömmel i det här läget. Och sen kommer det bli Dylan Levitt. Och det kommer bli Gesa David Tora. Så jag måste ändå bara ge en liten shoutout till. Jag trodde aldrig att han skulle bli en ordinarie spelare för oss. Men i den här Carrilero-rollen så har han varit väldigt, väldigt fin. Gustav Nilsson som bollmottagare. Och sen... Nej, jag måste spela Ibrahimovic. Han har varit för bra för att inte spela. Och så går vi in i matchen helt enkelt. Gelusen möter Landskrona som är ett litet buggyteam för oss båda. Så att vi håller såklart koll på den matchen. Men vinner vi matchen, då är vi SM. Då är vi svenska mästare i fotboll. 2000, vad det nu är, 28, 29, 30 eller någonting. 29 borde det väl, det är 28 kanske det. 2026 till och med, vad snackar jag om? Och
den här saven har varit så kul. Och jag hoppas att ni som tittar på den märker hur kul både jag och Gilusen har tyckt att det har varit. Vi har diskuterat länge ifall vi skulle fortsätta eller så. Jag tror inte vi kommer göra det. Jag känner igen deras 4-2-3-1. De har ju två dessutom mittfältare, det stör mig. För det är väldigt OP på FM, även när motståndarna har det. Men vi får se hur den här matchen går. Jag hade gärna tagit ett tidigt ledningsmål. Prömmel har bollen, det är ett läge. Vilket håll det går åt, det återstår att se. Men det är vi som har bollen i offensiv planhalva. Och Ibrahimovic är fri med målvakten. Och han sätter den i stolp utanför. Kommer det vara en sån match? Kommer det vara en sån match? Ibrahimovic nu med hörnan in till ingen. Den nickas bort. Jag hoppas vi har lite spelare hemma, det har vi. Och det här borde väl inte bli någonting. För att han är helt ensam, Marketic. Okej, Djurgården leder över Landskrona. Så just nu leder vi inte allsvenskan. Nu måste vi göra mål. Och vi har varit dominanta. Vi har inte haft bollinnehavet. Men lägena har vi haft. Men det stör mig att de har 61% bollinnehav. Det stör mig jättemycket. Och jag är trött på att guys känns som ett buggyteam. Och det är halvtid. Vi har inte gjort några mål än. Vi har inte gjort några mål. Vi har inte gjort några mål. Så enkelt är det. Jag är långt ifrån nöjd. Jag kommer... Jag mår jätteilla just nu. Jag mår jätteilla. Ibrahimovic kommer gå ner som en djupliggande forward. Och sen in med Salihov för att ge på topp. Jag tänker att vi behöver in med Pace på topp. För att komma in bakom deras backlinje mer. Prömmel har inte varit så jättebra. Så jag tänker sätta in Scott McTominay. För han kan vi också lägga upp lite mer offensivt om vi skulle behöva. Alltså skulle vi hamna i ett läge när vi inte lyckas göra mål. Och Djurgården gör fler mål mot Landskrona. Då kommer vi 2-1 står det. De kvitterade Landskrona. Vi får se vad matchen tar vägen. Jag kommer gå lite positivt. Försöka bli lite mer framåt lutade. Men jag vet inte riktigt vad jag ska säga. Just nu händer det ingenting. Och Djurgården är helt plötsligt svenska mästare. Och nej, det händer ingenting. Vad håller vi på med? Nu är frågan. Borde jag gå till 4-2-4 som vi har använt några gånger? Med blandad effekt? Eller borde jag bara anta att vi kommer göra ett mål snart? För vi har inte gjort ett mål nu på snart 120 minuter mot Gais. Och vi skapar ingenting med den här taktiken. Okej, det är 20 minuter kvar. Vad gör vi? Vad gör vi? Nej, jag mår så dåligt. Jag mår så dåligt. Vad gör vi? Jag känner mig helt lamslagen. Vi gör ingenting. Det är ju denna taktiken vi har. Som ibland är väldigt bra. Och ibland är den ganska medioker. Ibland skapar den ingenting. Och det är det jag är rädd för skulle hända om vi byter till denna. Jag kommer ta ur... Vi har inte så jättemycket yttrar. Eller kan Salihu Fayeh spela där? Ibrahimovic kan ju spela på kanten. Tori kan inte spela där. Så jag vet inte riktigt hur jag skulle lösa det här. Ja, Levit kan spela där. Men då är frågan, är det här för mycket liksom ändringar? Och spelare out of position. Men jag kommer chansa på det. Jag kommer chansa på det. Vi kanske kommer släppa in mål nu mot guys. Men vad ska jag göra? Alltså jag är så besviken om vi inte lyckas vinna det här. Vi måste... Okej, vi har en highlight i alla fall. Dylan Levitt är i en jättebra position. Och han skjuter utanför. Han skjuter utanför. Det är ett läge i alla fall. Och Djurgården är åt 3-1. Så nu måste vi måste satsa allting vi har framåt nu. Åh nej. Och jag har inte Christensen på bänken. Hur tänkte jag där? Nej, sen vi förlorade på sista matchen för att vi inte lyckas göra ett mål. På 120 minuter mot guys. Jag har typ inga spelare att sätta in. Jag har typ inga spelare. Det kommer bli Ackerman. Som kommer in som en löpstark mittfältare. Och McTominay spelar Cariello. Och sen går vi väldigt offensivt. Vi slutar spela bollen bakifrån. Fortfarande vi ska spela bollen bak. Rulla ut den. Vi kliver upp mer. Vi kommer spela så utförligt vi bara kan nu sista minuterna. Jag tror hans match är slut. Han kanske till och med tittar på denna matchen just nu. Jag vet inte. Det är en highlight och guys börjar med den. Jag tror vi kommer släppa in mål nu. Tror vi kommer släppa in ett mål nu. För vi satsar så offensivt. Vi vinner tillbaks den. Ackerman. Till
Salihu Fayé till Kabore, är han offside? Han är offside. Idiot. Idiot. Gais skickar bort den. Och här kommer en kontring från Gais. Och vi måste ju ha bollen i alla fall. Vi måste ju ha bollen. Där kommer en lång boll. Liam Scales nickar bort den. De får tillbaka den. Det är ingenting. Upp med Ibrahimovic. Får spela tre på topp. Med Dylan Levitt precis bakom. Eller jag vill spela Scott McTominay som en skugganfallare. Med Ibrahimovic som djupt liggande forward. Och sen upp med Davodikia, upp med Ruiz. Och sen drar vi ner båda domma. Och låter dem vara defensiva mittfältare på understöd. Och sen trycker vi upp både Kia och Ruiz. Och sätter in Melke Hallberg. This is it. This is it. Nu har vi 4 minuter kvar. Och jag tror inte vi kommer klara det. Tyvärr. Tyvärr. Jag tror vi spelar på utförligt. Det är det mest liksom vi kan använda. McTominay, Dylan Levitt till Kabore som jag tror är offside. Det är en dålig mottagning. Kabore har varit jättedålig. Kabore vinner den. Ibrahimovic till Salihu Fayé. Salihu Fayé, och han är också offside. Han är också offside. Bättre läge får vi inte. Bättre läge får vi inte. Kan vi vinna den högt upp? Salihu Fayé. Ackerman till Dylan Levitt. Ska han gå på skott? Han hittar in till ingen. Den går ut till hörna. 2 minuter kvar. 2 minuter kvar. Det händer ju aldrig. Det händer ju aldrig. Fayé. Ut till Ibrahimovic. Han är inte offside. In med den till Hallberg. Nickas ut. Och där är vi inte. Där är vi inte. Det är 1 minut kvar. Djurgården kommer ha vunnit SM-guld på att vi inte vinner. Det är 1 minut kvar. Jag har aldrig känt mig så tom. Jag har aldrig känt mig så tom i livet. Tror jag inte. I alla fall inte när jag spelat Football Manager. Jag har aldrig känt mig så tom. Vi hade offside vid inkast. Men matchen är slut. Vi har ett inlägg. Målvakten tar. Oh my god. Alltså guys hade ingenting att spela för. Tror du jag satt och skett ner mig på din live-match eller? Salihu Fayé när han kommer fri i sista minuten typ. Jag trodde inte det var offside. Jag trodde verkligen inte det var offside. Det och jag tänkte bara, nej du skojar man. Alltså det hade varit det perfekta att just han skulle göra det. Ja fy fan. Och de alltså, 120 minuter spelar jag mot guys och jag har inte ett mål. De 3 sista omgångarna så har vi bytt position. Ja, jag är speechless. Att vi... Alltså, guys är mitt number one hatlag just nu. Ja, men det är ju helt sjukt. Det är helt ärligt. Vad spelar de för fotboll sista minuten, eller? De är inne på en fembackslinje. De spelar skit långsamt tempo, bara tog det lugnt, rullar boll. Jag bara, slå upp bollen bara, bort med skiten. De borde väl för fan vilja att vi skulle vinna istället för fucking Djurgården. Ja, fy fasen alltså. Jag kan helt ärligt säga att det var länge sedan jag kände mig så här tom. Ja, fy fan, jag förstår det. Jag tycker synd om dig nu. Det ska du inte göra. Det var jäkla kul. Oavsett vad som hände så har det varit riktigt kul faktiskt. Ja, en otrolig... Jag körde kommentarer sista 10 minuterna för att hinna med din match. Ja, ja. Jag ville verkligen att vi skulle få vara med så att man inte bara säger, resultatet, Kalmar vann. Ja. Ja, fy fan. Jag tittar igenom mina matcher bara lite så här. Vart förlorade jag? Alltså så här onödiga... Det är vissa 0-0 matcher. Det är 0-0 mot Mjällby, 0-0 mot Gais, 0-0 mot Gais. Jag hatar Gais. Och 0-0 borta mot Sundsvall. Ganska viktigt att jag slog dig i den matchen vi hade mot varandra med 3-2. Och det var nära att det blev 3-3 där i slutändan. Ja, hade det blivit 3-3 så hade du vunnit ligan. Ja. Alltså med det resultatet som blev sen. Ja, exakt. Alltså det går inte.
Men du vad det tråkiga är, eller? Vadå? Att AIK har tagit 6 poäng och ligger på kvalplats. Jag såg det. Men det är roligt att Östers åkte ner, det kan de ha. Nej, det här var... Jag vet inte om jag kommer kunna sova ikväll. Oj, oj, oj. Ja, men jag får bara gratulera. Tack så mycket. Det var en otroligt kul save. Och jag hoppas, det var sjuk save. Jag hoppas att folk taggade på FM25. Ja, verkligen. Det blir väl någon sorts comeback då. Menar du för våran save då? Ja. Ja, vi måste ju köra natt igen. Ja, ja. Nej, men ha det bra. Detsamma.